har sett nu upploppen är de två första avdelningarna i hästarna som kommer långt ut. Får upp ett enormt, eller mycket, mycket högre fart på grund av att fästet där ute är mycket bättre. Och bilen släpper fältet där. De är snabba utifrån. Det är nästan risk att han inte kan klara ledningen där. Det är stage entrance utvändigt som jag faktiskt tar ledningen. Det är lite sensationellt. Thomas Nilsson blir alltså fast. Kan han bli fast i ryggen här eller försöka ta sig ut där i andra spåret utvändigt. Misty Moxie var där och täppte till nummer tre och Jet Rib har hamnat ute i tredje spår. Där ser man Mark Lobel som tillhör kanske de snabbaste hästarna bakom bil kunde alltså inte försvara sitt innerspår och det betyder att det är mycket, mycket svårt där inne. Så övertar istället då nummer tre Mr. Moxie ledningen och första 500 gick så snabbt som efter 1:13. Bakom följer sen nummer fyra Stage Entrance. Så är det Mark Lobel då som är upp på utsidan. Bakom den följer sen också nummer två Smoky Star. Ja, Mark Lobel får alltså då gå utvändigt. Det är en position som vi inte ofta har sett honom fått göra i alla fall. Nummer tre, Mr. Moxie, upp emot första varvet där som går efter 15,5. Och då är nummer ett, Mark Lobel på utsidan bakom den fyra Stage Entrance med nummer två, Smoky Star, sen invändigt nummer 10, The Big Apple i tredje paret. Och nummer 7, Suitcase på utsidan. Så följer Step Proud, nummer 8. Step Proud har nummer 5, Jet Rib utanför sig och så avslutas det då med nummer 6, The Boss. Nu blir det alltså inte någon fartökning alls för en känsla av att Thomas Nilsson kommer med Mark Lobel försöker och hålla sig kvar där ute så mycket länge som möjligt så att inte någon och ingen attackerar ju det här läget heller. Men det går ändå klart mycket fortare nu. Första 500 på sista varvet har vi kört där som går efter 18,5. Stage Ensen är mycket, mycket trött. Mr. Moxie har alltså Mark Lobel. Men titta på den här Smoky Star nummer två. Och där bakom är sen Suitcase. Så kommer också då Jet Rib upp som femte häst. In på upploppet. Mr. Moxie invändigt. Ser ut att ha lite svårigheter här. Mark Lobel i ledning. Smoky Star bakom. 140 meter kvar. Då ökar macken. Ja, han går ner ett spår och så kommer Jet Rib utvändigt. Smoky Star är bra med, men det är fortfarande Mark Lobel och han kommer också att klara av det här. Nummer ett, Mark Lobel och Thomas Nilsson vinner V65-3 som är gulddivisionens final. Man avslutar sista varvet efter 16,5. Ja, fick vi se alltså Mark Lobel gå utvändigt för en gångs skull. Normalt sett brukar det vara en häst som vi ser i ledningen från start till mål. Avdelning 3 vann alltså nummer 1 Mark Lobel. Vem hade väntat sig något annat? Före nummer 5 Jet Rib och nummer